Hej, jag heter Gabriel Bosseus och tänkte bjuda in dig till Byrå Veritas Automotive Conference som vi kör den 16 oktober. Vi har några intressanta föreläsare. Johan Helsing som kommer från SEFT som tänker berätta om motorstrategi. Vi har Lina Emilsson som kommer från Northvolt som kommer att berätta om deras resa från ett blankpapper till certifiering. Vi har Stefan Pontieu som kommer att berätta om säker informationsöverföring i fordonsindustrin. Jag kommer att prata om CARA, det nya rapportverktyget som kommer att införas av alla certifieringsorgan under hösten. Gå in på vår hemsida och läs lite mer om konferensen och passa på att anmäla dig. Så hörs vi digitalt den 16 oktober. Välkommen!